är stage mom och satsar hårt på Erikas karriär. Hon vill gärna att dottern ska bli en barnstjärna, men är samtidigt medveten om att det är en tuff bransch att ge sig in i. Idag har hon avtalat tid med en präst för att få vägledning som mamma. Hej. Hej. Välkommen hit. Tack så mycket. Stefan. Tack. Gunilla. Hej. Heter jag. Gunilla Persson. Ja. Välkommen hit till Sjömanskyrkan. Ja, tack så mycket. Jag har verkligen sett fram emot det här mötet. Ja. Jag är glad att vi kan träffas idag, för jag har lite bekymmer. Mm. Min dotter föddes i New York och hon är liksom mitt ljus i livet. Hon är så fantastisk, underbar. Alltså jag säger, jag tackar Jesus varje dag att hon finns, att jag födde henne vid ganska hög ålder. Mm. Jag hade bara 4 månader kvar till 44. Nej. När hon föddes. Jag har ju en mycket viktig roll nu för Erika, och mer än Gud och Jesus. Nu slussar jag in henne i underhållningsvärlden. Därför att jag tycker att det är fel att hålla tillbaka ett mycket, mycket talangfullt barn. Det hjälper mig att veta att jag inte är ensam, utan jag har Gud och Jesus också. Om jag blir över emotionell, vilket jag har tendens att bli ibland när jag inte hittar någonting, så blir jag galen. Jag hittar inte, så jag får lägga band på mina känslor. Säg då bara namnet Jesus. Behöver inte be. Säg bara namnet Jesus, så hjälper han dig. Jag vill att hon ska få göra de här sakerna som hon så gärna vill göra också. Hon själv, jag säger frågar henne nästan varje dag, frågar henne, vad vill du göra? Vad är det du egentligen vill göra mest allting? Jag vill bli movie star, säger hon. Vad tycker du om det? Så det jag tycker är viktigt är det att du hittar en balans i det här. Både att låta henne vara barn och inte bara proffs och professionell och yrkesverksam, utan också få rum att vara barn. Mm. En annan sak jag tänkte på när det gäller Erika, det är också att förbereda henne för, så att säga, ett liv utifall att hennes dröm inte går lös. Har du själv barn eller? Jag har 3 egna barn. Ja, 3. Din fru har också barn eller? Nej, just nu är jag skild. Så att Jag visste inte att det fanns präster som var skilda. Jo då. Ja, jag fick reda på att denna man som är så helt underbar är skild. Och jag sa, jag vet inte hur, men jag reagerade positivt. Jag tyckte att det var bra att han var skild. Det som man säger, det får man kanske inte säga, men footloose and fancy free. Ja. Ja. Mm. Jag vet inte hur han reagerar. Jag tror att han har humor. Han skrattade i alla fall. Om man blev generad så var det inte meningen. Jag har aldrig träffat en skild präst någonsin. Nej. Det var intressant, tycker jag. Jag är själv skild. Mm. I den lutheranska kyrkan som vi tillhör, den svenska kyrkan är lutheransk. Mm. Där får man gifta sig flera gånger. Bra. Jag ser fram emot att träffa dig igen med min dotter och min mamma. Tack ska du ha. Tack. När jag kom hit och träffade honom så hade jag inga som helst tankar på att han skulle vara någonting för mig. Men jag tycker han är helt underbar, så att om han vill gå ut på en dejt med mig så får han det.